Mossa, mossa på er alla människobarnen. Nu kommer vi till kapitlet 34. Och på romerska heter det XXX. 10, 10, 10 är 30. Och 1 och V. Därför att om 1 kommer före, om I kommer före V, va? Då blir det ju 1 minus 5 som V står för. Så då blir det 4. Så XXX, 30. 5 minus 1 är 4. 34. Och det handlar om torsdag den 5 maj. Nästa dag så hade regnet upphört. Men stormen fortfor hela förmiddagen. Översvämningen utbredde sig allt jämt. Men strax efter middagen skedde ett omslag. Det blev med ens det allra vackraste väder. Varmt, stilla och ljuvligt. Pojken låg högst belåten. Mitt i en stor tuva av grant blommande kabbelök och tittade upp mot himlen då två små skolbarn kom gående med böcker och matsäckskorgar på en liten stig som slingrades fram ut med stranden. De gick långsamt och såg bedrövade ut, mycket bedrövade ut. När de hade kommit för mitt för Nils Holgersson slog de sig ner på ett par stenar och började tala om sin olycka. Mor blir så ond på oss när hon får höra att vi inte har kunnat vår läxa idag heller, sa den ena av barnen. Ja, och far sen, sa den andra. Och därmed blev sorgen dem så övermäktig att de började gråta. Pojken låg just och undrade om han skulle trösta dem på något sätt. Och en liten krokig gumma som hade ett vänligt och snällt ansikte kom vandrande framåt stigen och stannade bredvid dem. Vad gråter de här barnen för, frågade gumman. Och då berättade de små att de inte hade kunnat sin läxa i skolan. Och nu skämdes de så att de inte ville gå hem. Vad kan det ha varit som var så svårt att ni inte kunde lära er det, sa den gamla. Och barnen talade om det som de hade haft i läxa. Det var hela Uppland. Ja, det är kanske inte så lätt att lära efter böcker, sa gumman. Men nu ska ni få höra vad min mor en gång berättade mig om det här landet. Jag har inte gått i skola, ja, så jag har aldrig fått någon riktig lärdom. Men det som mor talade om har jag kommit ihåg hela mitt liv. Jo, mor sa, började gumman och satte sig ner på steven bredvid barnen, att för länge i världen sedan var Uppland det fattigaste och oansenligaste av alla landskap i hela Sverige. Det bestod inte av annat än magra leråkrar och små låga stenbackar. Och så lär det nog vara på många ställen i landskapet än idag, fastän vi som bor här nere vid Mälaren inte ser mycket av det. Nå, vad det än kom sig av så är det säkert att det var fattigt och bedrövligt här. Uppland tyckte att de andra landskapen betraktade det som ett riktigt utskott. Och sådant blir ju redsamt i längden. En vacker dag blev det så trött på eländet att det tog säcken på ryggen och staven i handen och begav sig ut för att tigga hos dem som hade det bättre ställt för sig. Uppland vandrade först söderut, så långt som till Skåne. Och när det kom dit klagade det över hur fattigt det var och bad om land. Det är inte gott att veta vad man ska hitta på att ge alla som kommer och begärs av Skåne. Men låt mig se. Jag har just hållit på att gräva upp ett par märgelgravar. Du kan få plocka till dig några jordtorvor som jag har kastat upp på kanten om du har någon bruk för dem. Uppland tackade och tog emot och gick sedan till Västergötland. Också där klagade det över hur fattigt det var och bad om land. Något land vill jag inte ge dig, sa Västergötland. Inte unnar jag dig någon bit av mina feta åkrar. Inte vill jag ge det åt tiggare, men du ska få en av de här små åarna.
som silar fram över slätten, om du kan göra dig någon nytta utav det. Uppland tackade och tog och vek nu av åt Halland. Där började de på nytt klaga över hur fattigt det var och bad om land. Ja, jag är inte rikare jag än du, sa Halland, och för den skull borde jag inte ge dig något. Men du får bryta upp några stenkullar ur jorden och ta med dig om du tycker att det lönar mödan. Uppland tackade och tog emot och knogade sen och stad till Bohuslän. Där fick den lov att plocka i sin säck så många nakna små skär som den hade lust till. Det där ser ju inte mycket ut, men de är goda att ta till skydd mot blåsten, sa Bohuslän. Du kan nog göra dig nytta av dem, eftersom du är hemma vid kusten du, såväl som jag. Uppland var tacksamt för allt som skänktes det och sa inte nej till något, fastän det överallt fick sådant som de andra tyckte att de lättast kunde vara med. Värmland slängde till det en bit berggrund. Västmanland gav den sträcka av sina åsar. Östergötland skänkte det ett stycke av det vilda kolmården. Och Småland plockade säcken nästan full med mossor och stenrös och ljungbackar. Sörmland ville inte skänka annat ett par mälarfjärdar. Och Dalarna tyckte lika så att den inte ville avstå någon fast mark och frågade om Uppland ville hålla till godo med ett stycke av Dalälven. Till sist fick de av Närke några av de vattensjuka ängarna på Hjälmarstranden. Och med detta hade de fått säcken så full att de tyckte att de inte behövde vandra längre. När Uppland kom hem till sitt och plockade upp allt vad som hade samlats ihop kunde det inte låta bli att tycka att det var en förfärlig massa avskrap som den hade fått. Och det suckade och undrade hur det skulle bära sig åt för att få någon nytta utav gåvorna. Det ena året följde efter det andra och Uppland gick hemma och ordnade med sitt. Och till sist hade det fått allt så som det ville ha det. Vid den tiden blev det tal om var i Sverige kungen skulle bo och huvudstaden resas, och alla landskap kom tillsammans för att överlägga om detta. Det var klart att vart och ett ville ha kungen till sig, och det blev ett långt tvistande. Jag tycker att kungen borde bo i det landskapet som är klokast och duktigast, sa Uppland, och detta fann alla vara ett vist råd. De beslöt att det landskapet som kunde visa att det ägde mest klokhet och duglighet skulle få kungen och huvudstaden. Knappt hade alla landskapen kommit hem till sig igen förrän det kom bud från Uppland att de skulle resa till det på gästabud. Vad kan det där fattiglandet ha att bjuda på, sa landskapet. Men de hörsammade ändå bjudningen. När de kom fram blev de alldeles häpna över vad de såg. Där låg Uppland fullt bebyggt med präktiga gårdar i det inre, med städer vid kusterna och med alla vatten som omgav det uppfyllda av fartyg. Det är skam att gå och tigga när man har det så bra, sa de andra landskapet. Nej, jag har bjudit hit er för att tacka för era gåvor, sa Uppland. För det är deras förtjänst att jag nu har det så att jag kan bärga mig. Det första jag gjorde sedan jag kom hem fortfortigen var att leda in Dalälven på mitt område. Och jag ställde det så att den måste göra två präktiga fall. Ett vid Söderfors och ett vid Älvkarleby. Söder om älven vid Dannemora la jag ner berggrunden som jag hade fått av Värmland. Och då märkte jag att Värmland inte hade sett riktigt efter vad den hade skänkt bort, för berggrunden bestod av den bästa järnmalmen. Runt omkring planterade jag skogen som jag hade fått av Östergötland. Och när det nu på ett ställe fanns både malm och kolskog och vattenkraft, så var det ju givet att där skulle bli en rik bergslag. Sedan jag hade fått det så bra ordnat upp i norr sträckte jag ut de västmanländska åsarna, och jag tängde på dem så att de nådde fram till Mälaren och bildade uddar och öar som klädde sig med grönt och hade blivit fagra som lustgårdar.
Men fjärdarna som Sörmland hade skänkt mig drog jag långt inåt landet så att det öppnades för sjöfarande och kunde komma i umgänge med världen. När jag hade fått allt färdigt i norr och söder gick jag fram till östra kusten och nu tog jag reda på alla de kala skär och stenbackar och ljunghedar och nakna marker som ni hade gett mig och kastade ut dem i havet. Och därav uppstod alla mina holmar och öar som har varit mig till så stor nytta både för fiske och skeppsfart och som jag räknar som min förnämsta egendom. Sedan hade jag inte mycket mer kvar av gåvorna än de där jordtovorna som jag hade fått av Skåne. Och de la jag ut i mitten av området till den fruktbara Vaksala slätten. Och den tröga ån som jag hade fått av Västergötland, den ledde jag fram över slätten för att den skulle få god förbindelse med Mälarfjärdarna. Nu förstod de andra landskapen hur allt hade gått till. Och fastän de var smått förargade kunde de inte låta bli att tycka att Uppland hade ställt det väl för sig. Du har gjort mycket med små medel, sa landskapen. Du är visst den som är klokast och duktigast av oss. Tack ska ni ha för det ordet, sa Uppland. När ni säger så blir det väl jag som får ta kungen och huvudstaden till mig. Återigen blev de andra landskapen förargade. Men det som var beslutat måste de stå fast vid. Och Uppland fick kungen och huvudstaden och blev det främsta av alla landskapen. Och det var inte mer än rätt. För klokhet och duglighet är det som gör tiggare till furstar än idag. Och så ska vi till nästa kapitlet och det handlar om hur vi kommer till Uppsala. I Uppsala heter kapitlet. Och nu är det XXXV 35 på romerska alltså. Studenten, torsdag den 5 maj är överskriften på det här. På den tiden då Nils Holgersson drog fram genom landet med vildgässen fanns det i Uppsala en så präktig ung student. Han bodde på ett litet vindsrum och var så sparsam att folk sa att han levde på rakt ingenting. Studierna skötte han med liv och lust och blev fortare färdig med dem än någon annan. Men han var inte någon plugghäst eller döddansare för den skull, utan han förstod sig också på att roa sig med sina kamrater. Han var riktigt sådan som en student bör vara. Det var alls inget fel på honom, och om det inte skulle vara det, att han hade blivit bortskämd av medgången. Men sådant kan hända den bästa. Lyckan är inte så lätt att bära, framförallt inte i ungdomen. En morgon, strax sedan studenten hade vaknat, låg han och tänkte på hur utmärkt han hade det. Alla människor tycker om mig, både kamrater och lärare, sa han för sig själv. Och så förträffligt som det har gått för mig med studierna. Idag ska jag upp till tentamen för sista gången och sen är jag snart färdig. Och blir jag bara färdig i tid får jag genast en plats med stor lön. Det är märkvärdigt en sån tur jag har. Men jag sköter mig också så väl att det inte kan gå annat än lyckligt för mig. Studenterna i Uppsala sitter inte i klassrum och läser många tillsammans som skolbarn, utan de studerar var för sig hemma på sina rum. När de har blivit färdiga med ett ämne går de till sina professorer och blir förhörda i hela ämnet på en gång. Ett sådant förhör kallas för en tentamen, och det var just den sista och svåraste som studenten hade att gå igenom den där dagen. Så snart som han hade klätt sig och ätit frukost satte han sig ner vid skrivbordet för att kasta en sista blick på sina böcker. Jag tror nog att det är alldeles onödigt så väl förberedd som jag är, tänkte studenten. Men jag ska väl plugga så länge som möjligt så att jag inte har något att förebrå mig. Han hade inte läst länge förrän det knackade på dörren och en student kom in till honom med en tjock lunt under armen.
Det var en student av ett helt annat slag än den som satt vid skrivbordet. Han var blyg och försagd och såg liten och fattig ut. Det var en sån som förstod sig på böcker men inte heller på något annat. Det sades om honom att han skulle vara mycket lärd, men han var så rädd och blyg att han aldrig vågat sig upp i en tentamen. Alla trodde att han skulle bli en överliggare, en sån som stannar i Uppsala år efter år och läser, men som det aldrig blir något av. Nu hade han det ärendet att be kamraten läsa igenom en bok som han hade skrivit. Den var inte tryckt utan bara handskriven. Du gjorde mig en stor tjänst om du ville titta på den här, sa han, och säga om den duger. Den studenten som hade så god tur i allting tänkte för sig själv: är det inte sant som jag säger att mig tycker alla om? Här kommer nu också den här enstöringen som inte har kunnat förmå sig att visa sitt arbete för någon annan och vill att jag ska bedöma den. Han lovade att han skulle läsa handskriften så snart som möjligt och den andra la den på skrivbordet framför honom. Du får vara rädd om den, sa han. Jag har arbetat på detta i 5 år och om det kommer bort kan jag inte göra om det. Inte ska det komma något ont åt det medan det ligger här hos mig, sa studenten, och därmed gick den främmande. Studenten drog den tjocka luntan till sig. Jag undrar vad han har suttit och petat ihop förslag, sa han. Ja, så Uppsala stads historia. Det låter ju inte så galet. Nu älskade denna studenten Uppsala mer än alla andra ställen. Och han blev nyfiken att läsa vad överliggaren hade skrivit om stan. När jag tänker rätt på saken kan jag så gärna läsa hans historia genast, mumlade han. Det tjänar till ingenting att sitta och plugga i sista stunden. Det går inte bättre för det när man kommer inför professorn. Studenten läste och lyfte inte ögonen från pappersbladen förrän han hade hunnit till det sista. När han hade slutat var han helt förnöjd. Ser man på, sa han. Det var en baddare att vara lärd. När den här boken kommer ut är hans lycka gjord. Det ska bli en glädje att säga honom hur bra den är. Han samlade ihop alla de lösa pappersbladen varav handskriften bestod och lade dem till rätta på bordet. När han höll på med detta hörde han en klocka slå. Se så ja, det är tid för mig att gå till professorn, sa han och skyndade ut för att hämta sina svarta kläder som hängde i ett kontor uppe på vinden. Så som det ofta går när man har bråttom var både lås och nyckel motsträviga och det dröjde en stund innan han hann vända tillbaks. När han kom på tröskeln till sitt rum gav han till ett utrop. I brådskan när han gick ut hade han lämnat dörren öppet och fönstret in vid vilken skrivbordet stod var också öppet. Det hade uppkommit en stark drag och nu såg studenten de lösa bladen i handskriften virvla ut genom fönstret. Han tog golvet i ett enda väldigt steg och la handen på pappren, men det var inte mycket kvar att rädda. Endast 10 eller 12 sidor låg kvar på skrivbordet. Allt det andra dansade med vinden bort över gårdar och tak. Studenten lutade sig ut genom fönstren och tittade efter pappren. En svart fågel satt på taket utanför vindskupan och såg på honom med spefull högtidlighet. Är inte det där en korp, tänkte studenten. Det är ju det man säger att korpar bådar olycka. Han såg några av pappren ligga kvar på taken och säkert hade han kunnat rädda åtminstone en del av det förlorade om han inte hade haft sin tentamen att tänka på. Men han tyckte att han var tvungen att först och främst sköta sina egna affärer. Det är hela min framtid det gäller, tänkte han. Han kastade på sig kläderna och rusade till professorn. Under vägen hade han bara den förlorade handskriften i tankarna. Det är en bra förarglig historia det här, tänkte han. Det var en olycka att jag skulle ha så bråttom. Professorn började förhöra honom, men han kunde i alla fall inte få tankarna från handskriften.
Vad var det den stackars karln sa, sa han. Tänkte han hade arbetat på boken i 5 år och hade inte kraft att skriva om den. Jag vet inte hur jag ska få mod att tala om för honom att den är borta. Han var så upprörd över det som hänt honom att han inte kunde hålla tankarna samlade. Alla hans kunskaper var som bortblåsta. Han hörde inte vad professorn frågade och rakt inte visste han vad han själv svarade. Professorn blev alldeles bestört över en sådan okunnighet och kunde inte annat göra än att kugga honom. När studenten kom ut på gatan igen kände han sig förfärligt olycklig. Nu går jag miste om min plats, tänkte han. Och det är överliggarens skuld. Varför skulle han komma med sin handskrift just idag? Men så går det när man är tjänstaktig. I detsamma såg studenten den som han tänkte på komma sig till mötes. Han ville inte tala om att handskriften var förlorad innan han hade gjort något försök att få igen den och ämnade gå tyst förbi honom. Men den andra gick där bekymrad och orolig och undrade vad studenten skulle säga om hans bok. Och när han såg honom skynda förbi med bara en ovänlig nick blev han ytterligare skrämd. Han högg studenten i armen och frågade om han hade läst något. Jag har haft min tentamen, sa studenten och ville skynda vidare. Men den andra trodde att han undvek honom för att slippa säga att han var missnöjd med hans bok. Han tyckte att hjärtat ville brista, därför att det arbetet som han hade hållit på med i 5 långa år inte skulle duga till något. Och han sa till studenten i sin stora sorg: Kom ihåg vad jag säger dig. Om boken inte duger vill jag inte se den mer. Läs den så fort du kan och säg mig vad du tycker om den. Men om den inte duger kan du bränna upp den. Då vill jag inte se den mer. Han gick hastigt sin väg. Studenten såg efter honom som om han hade velat kalla honom tillbaka. Men han ångrade sig och gick hem till sitt. Där skyndade han att sätta på sig vardagskläderna och sprang sedan ut för att leta efter handskriften. Han sökte på gatorna, på torgen och i planteringarna. Han gick in på gårdarna och vandrade till och med utåt landet. Men han kunde inte finna ett enda blad. När han hade hållit på så ett par timmar kände han sig så hungrig att han måste äta middag. Men på matstället råkade han om igen överliggaren. Denna kom genast fram för att höra något om boken. Jag ska komma upp till dig ikväll och tala om den, sa studenten helt tvärt och avvisande. Han ville inte tillstå att han hade förlorat den, förrän han var fullt viss om att den inte kunde återfinnas. Den andra blev helt blek. Kom bara ihåg att du ska förstöra den om den inte duger, sa han, och gick sin väg och var nu alldeles säker om att studenten var missnöjd med hans bok. Studenten skyndade åter ut i staden och höll på med sitt sökande ända tills det blev mörkt utan att finna något. När han var på hemväg råkade han på ett par kamrater. Vad har du hållit hus som inte kom på vårfesten, sa de. Ack, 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 har det varit vårfest, sa studenten. Det hade jag alldeles glömt bort. Medan han stod och talade med kamraterna kom en ung flicka som han tyckte om gående förbi. Hon såg inte åt honom utan hon gick och talade med en annan student och smålog mot denne så förfärligt vänligt. Då kom studenten ihåg att han hade bett henne att hon skulle komma på vårfesten för att han skulle få råka henne där. Och nu hade han själv inte infunnit sig. Vad skulle hon tänka om honom? Han kände ett stygn i hjärtat och ville skynda efter henne. Men då sa en av hans vänner: Det lär stå illa till med Stenberg, överliggar ni vet. Han har blivit sjuk i afton. Det är väl inget farligt heller, sa studenten hastigt. Ja, det var något åt hjärtat. Han har haft ett styggt anfall och det kan komma igen när som helst. Doktorn trodde att det var någon sorg som tyngde honom. Om han skulle bli bra
så berodde det på om den sorgen kunde hävas. En liten stund efter detta kom studenten in till överliggaren. Han låg i sin säng, mycket blek och matt och var knappast riktigt redig efter det svåra anfallet. "Jag har kommit för att tala med dig om din bok", sa studenten. Det var ett präktigt arbete, vet du. Jag har sällan läst något så bra." Överliggaren satte sig upp och stirrade på studenten. "Varför var du så där besynnerlig i eftermiddags?" "Jag var vid dåligt lynne, därför att jag har blivit kuggad i tentamen. Jag trodde inte att du brydde dig så mycket om min mening. Jag var så nöjd med din bok." Den sjuke såg forskande på honom och blev allt mer viss om att studenten ville dölja något för honom. "Det där säger du bara därför att du har fått höra att jag har blivit sjuk och vill trösta mig." "Visst inte. Det var ett utmärkt arbete, det kan du vara viss om. Har du verkligen inte förstört dig det som jag bad dig göra?" "Jag är väl inte galen heller. Ta hit den då", sa den sjuke. "Visa mig att du inte har förstört den så ska jag tro dig", sa han igen och sjönk ner på kudden så svag och matt att studenten fruktade att han skulle få igen anfallet. Det var förfärligt, så eländig studenten kände sig. Han tog den sjukes händer mellan sina och berättade för honom att hans handskrift hade blåst bort och sa honom hur olycklig han hade känt sig hela dagen därför att han hade vållat honom så stor skada. När han slutade låg den sjuke och klappade hans hand. "Du är snäll", sa han, "riktigt snäll. Men bry dig inte om att sätta ihop historien för att spara mig. Jag förstår att du har lytt mig och förstört handskriften därför att den var dålig, men du vill inte erkänna det nu. Du tror att jag inte kan bära det." Studenten bedyrade och försäkrade att han talade sanningen, men den andra var envis med sitt och ville inte tro på honom. "Om du kunde ge mig tillbaka handskriften skulle jag tro dig", sa han. Han blev allt sjukare och studenten var till sist tvungen att gå sin väg, därför att han såg att han bara gjorde den andra sämre. När han kom hem kände han en sån tyngd och trötthet över sig att han knappt kunde hålla sig uppe. Han kokade te och gick sen och la sig. När han drog över sig täcket tänkte han på hur lycklig han hade känt sig på morgonen. Nu hade han förstört mycket för sig själv, men det kunde han ju bära. "Det värsta är att jag kan få detta att tänka på hela livet igenom, att jag har vållat en människas olycka." Han trodde att han inte alls skulle få sova den natten. Men besynnerligt nog så slumrade han in så snart han hade lagt ner huvudet på kudden. Han hade inte en gång hunnit släcka lampan som brann på nattduksbordet bredvid honom innan han somnade igen. Och nästa avsnitt heter Vårfesten, och det är fortsättning på det här. Och då kommer Nils Holgersson med i historien. Det är ni. Då sover vi ikväll också. Natt i natt på er alla människor barn.